Nu ska vi gå vidare i Börsmorgon. Igår träffade vår reporter Karin Ulander Volvos vd Martin Lundstedt och frågade om bolagets samarbeten, inte minst det nya med Geely. Samarbete med Geely, hur tänker du kring det? Nej, men överhuvudtaget så är det ju, jag menar, vi lever ju i en värld där samarbeten är väldigt viktiga, och finns det områden i framtiden, och det är ju för tidigt att spekulera, så ser vi upp för samarbeten. Det är vi ju massor olika samarbeten. Även Volvo Cars, hur ser du på det? Volvo Cars har vi ju redan ett antal samarbeten med, inte minst när det gäller varumärkesfrågan. Vi delar ju varumärken, och därför har vi etablerade kanaler hur vi samarbetar, att det sker på kommersiella grunder och att det sker på det som man kallar för armlängdsavstånd, det vill säga tydliga avtal som gynnar båda parterna. Och det vi tillgodoser är ju att det gynnar AB Volvo på ett bra sätt, och det fungerar utmärkt i samarbetet. Men du sa att du var förvånad över att Geely också köpte in sig i Daimler. Mm. Du visste ingenting i förväg. Nej. Vi träffade väl Lishoko samma dag? Mm. Men han sa inget? Nej, till att börja med så kommenterar ju inte vi vad vi diskuterar med enskilda parter. Och i det fallet ens en tillträdande aktieägare. Så vi visste ingenting i förväg. Hur känns det? Nej, men det är ju ganska naturligt när det gäller olika... när det gäller olika förändringar och aktier och så vidare, att inte speciellt då den operativa ledningen känner till någonting. Så det känns inte på något speciellt annorlunda sätt än i andra fall. Det var ju en del aktieägare här som var oroliga över hur det samarbetet ska se ut, om det är så att det delade ägarskapet då, som ni har, att det kommer att göra att information läcker till Daimler från... Nej, men det säkerställer ju vi samarbetar ju med flertal olika parter där, som också har samarbeten med andra typer av konkurrenter, och då har vi väldigt tydliga både processer och metoder för det, så det ser jag ingen oro för, utan vi har bra rutiner för det.